Ja, här står jag med Karin Karlsson, distriktsordförande för MUF Östergötland. Karin har just berättat för Moderaternas förbundsstämma här i Söderköping om MUFs fantastiska utveckling. Hur har det gått för MUF Östergötland det senaste året, Karin? Det har gått helt fantastiskt. Vi har vuxit, vi har fler föreningar, vi har fler medlemmar, vi har ökat, vi syns på fler platser i länet och vi ökar vårt medlemsantal med 51%. Vi var 541 medlemmar förra året. Än så länge i år har vi värvat 137 stycken. Vi kommer inte stanna vid 541 i år. Helt fantastiskt. Stort grattis. Men du Karin, vad kan Moderaterna lära sig då av era framgångar? Det handlar om att ha roligt. Det handlar om att inkludera fler människor, få fler människor att känna sig delaktiga i det vi gör och få fler människor att vilja engagera sig. När fler människor vill engagera sig, då blir vi också fler medlemmar. Ja, hur kommer MUF Östergötland att jobba inför valet till EU-parlamentet nu 7 juni? Dygnet runt. Vi kommer synas på skolor, vi kommer synas på torg och vi kommer synas på webben. Vi kommer vara överallt där det finns unga människor. Det är det som är det viktigaste. Härligt Karin, stort lycka till. Tack så mycket.